den här Mats Strandberg, han är nämligen imitatör också, hävdar han själv. Han kör en show som heter, tror jag, 100 gubbar på 3 minuter och sånt där. Och lär vara helt värdelös. Så han kanske hade kört den för honom precis före det, under, när de körde Belinda Carlisle eller något som de alltid körde. Så vill han hämnas. Det finns en slags jante som spökar i de här Radiosportens hus möjligen. Det jag undrar om min teori stämmer här, för att Radiosporten, det är vi ganska överens om, att det var ju tidigare en plantskola för alkoholister mer eller mindre. Det var där folk började, så åkte man ut. Nej, inte bara Radiosporten, med TV-sporten. Okej, hela sportjournalistskrået. Men det känns som att en förändring har skett, att nu är det mer nördar som jobbar på Radiosporten. De är lite mer så här sportintresserade. Och Mats Strandberg känns som ett led i övergången. Han känns mer som en nörd än som en alkoholist. Och en nörd är kapabel att vara tankspridd nog och göra ett sånt här fatalt ologiskt misstag. Men hur kan du veta det? För du har ju inte varit i Radiohusmatsalen och sett det. Inte, men Mats Strandberg har alltid fått för mig känns som en väldigt nördig snubbe. Det stämmer. Alltså, när man tjuvlyssnar på dem i matsalen när de sitter bara tillsammans allihopa. Killar, 1,75 långa, ser pigga ut allihopa. De bara pratar sport hela tiden. Vi har ju en av de killarna på kanalen med, Tommy Åström. Han är en del precis, av det där. Precis, han är nästan... Han anställdes ju på Kanal 5 för att han var just så nördig. Alltså, han kan allt. Jag kommer på julfesten. Då direkt han började rabbla massa sportresultat. Skitsamma, jag får inte snacka för mycket om det här. Istället så åker vi raka vägen till Irak. Varsågod. Plats 88. Iraks informationsminister Mohammed Sahid al-Shahaf klargör att läget är under kontroll. We besieged them and we killed most of them and I think we will finish them too. We crushed the forces in Saddam International Airport and we cleaned the whole place of the airport. لا وجود للعلوج الامريكان في مدينه بغداد. There is no any trace, no any existence to the American troops or British troops in Baghdad at all. ابدا. At all. And we cleaned the whole place of the airport. Ännu roligare att det är 600 mikrofoner på det jävla stället framför honom. Att det är verkligen så här, folk har verkligen spänt sina öron och nu är verkligen så här, det här mannen, det antyder ju att den här mannen talar allvar på något sätt. Ja. Och alltså, det här borde hamna högre upp, det här är extremt roligt. Han ljuger ju så bra, så i alla fall jag trodde att det fanns en risk att det var sant. Jag blev ju skraj. Han ser ju trovärdig ut, han Bagdad Bob som han kallar sig. Ja, jag tänkte där, först tänkte jag så här att det var fenomenalt bra för USA att den här snubben fanns. Som gick ut och sa att vi har rensat rent. För han vidimerar på något sätt att de är helt sjuka i huvudet. Ja, men det jag menar var att först var det bra att det uppenbarligen fanns en clown i den irakiska regeringen. Men sen samtidigt så väljer USA oftast att måla upp, eller de valde ju att måla upp USA som någon slags satan. Men den här Bagdad Bob-snubben, han gjorde ju dem mycket, mycket mänskligare på något sätt. Så jag tror att det här var ledigt att man började tycka ännu mer synd om irakerna på grund av Bagdad Bob. Men inte om de tackat Bagdad Bob för det, för han sitter ju inne nu. Du säger att han sitter i fängelse, jag är inte helt säker på att det stämmer. Nej, jag hörde någonting om att han fått ett jobb på typ så Abu Dhabi TV eller något sånt där. Egen talkshow i Syrien. Det är ännu bättre rykte. Så att... Ja, jag vet. Men grejen är att det kan ju ändå vara så att liksom, exakt samtidigt som Saddam kröp ner i en spindelhåla och trupperna kom in och hittade honom med en Snickers eller vad fan det var. Så skrev han på ett kontrakt för en egen talkshow. Han är ju liksom, någonstans byggde han sitt varumärke under hela kriget. Jag tänkte ju säga att han är lite som Peter Schiepen. Han bjuder på en show och ingen behöver betala en spänn för den. Så om nu inte Abu Dhabi TV är en betalkanal. Ja, vem är Sveriges Bagdad Bob? Ja, det är ju Pernuder naturligtvis. Vår nästa statsminister. Det flyger över huvudet på oss. Men det är han som talskrivare väl? Nej, minister, han är finansminister. Kan vi få det där? Nästa plats på listan har mycket lite med politik att göra kan jag säga. Det handlar om en amerikansk tv-kanal som ska rapportera att R&B-stjärnan Jennifer Lopez håller på att spela in en video. Då går det galet! Fan vad svettig jag är på ryggen. Så. Är jag blöt här? Plats 87. Fox News-ankaret Shepard Smith rapporterar om en videoinspelning med Jennifer Lopez. J-Lo's new song Jenny from the Block, all about Lopez roots, about how she's still a neighborhood gal at heart. But folks from that street in New York, the Bronx section, sound more likely to give her a curb job than a blow job or block party. Sorry about that slip up there. I have no idea how that happened. Curb job than a blowjob or block party. Blowjob or block blowjob or block blowjob or block. I have no idea how that happened.
but it won't happen again. Efter varje inslag, vilka mäktiga sådana här riktiga storbandsbumprar vi har i det här programmet. Ja, skitbra, verkligen. Det lyfter lite grann sådär. Det här handlar väl, antar vi alla, med freudiansk felsägning, eller? Ja, eller alltså, jag funderar på om inte han är så pass proffsig, han är i alla fall en Fox News-snubbe som har planerat det här. Att, för att han tycker att det är roligt. Du är riktigt konspiratorisk. Jag tror helt enkelt, det här är en snubbe. Vad tänker man, om man ska just använda ord med jobb, som han ska göra här, och sen så ser han en bild på Jennifer Lopez. Det är inte helt sjukt att han då kommer att tänka på det här med blowjob. Nej, alltså, det är fullt möjligt. För er tittare alltså betyder avsugning då. Det kanske jag vet inte om du har textat tidigare. Men om vi då antar att han inte har planterat det här hemma hos sin fru, som vi också får anta att han har, för att han är en tydlig... Ja, det är klart han har fru. Ja. Som han eventuellt bedrar i hotellbaren. Eventuellt! Det är klart, Fox News. Fox News, han åker runt där. Men det ser ut som att han ligger med kvinnor, eventuellt prostituerade, och har skjortan på sig medan han gör det på något sätt. Och snipsen hänger där. Det var inte, vad fan var jag ändå så här? Jo, om han inte har planterat det här skämtet hemma hos sin fru, utan så råkar han säga det här, hon sitter hemma och ser det här, då skulle hon ju kunna bli jävligt arg, för det antyder ju att när han ser Jennifer Lopez så tänker han, henne ska jag väl bli sugen av. Fast han är ju en sån man som styr och ställer där hemma, och frugan håller käften, precis som i din familj. Jag tycker också en eloge i den här killen. Vad hette han nu? Shepard Smith. Shepard Smith. Hur enkelt han parerar. Jag menar, skulle man själv säga något sånt skulle det förmodligen inte bli riktigt lika snyggt. Nej, resten av den här så att säga, voicen som han lägger skulle ju ändå vara plågad av tanken, nu kan jag mycket väl få sparken från mitt fina jobb, och vem ska jag då få ligga med skjortan och slipsen på? Eller något sånt där. Och sen när han kommer tillbaka säger han bara, I don't know how that happened. But it won't happen again. Vi gör så att vi går raka vägen in i studio 2 här. Titta bara, kolla vad som för sig går där. Hairdresser. Hundra höjdare tillbaka efter reklamen, och Olle Palmlöf, du sitter kvar i soffan. Sitter du bekvämt? Mycket. Vad är det för kakor vi har? Fredrik, du är lite av ett kakmonster. Jag och författaren Per Hagman delar förtjusningen i att stoppa i oss småkakor för att få ett energitillskott. Det är så kallat kortsiktigt tänkande. Vi skiter i det så länge och går vidare. Syltkaka. Så här är det. Det har varit en del sport här. Vi kommer att plåga er med ungefär några sekunder sport till. Sen kommer det bli helt andra grejer. Det här är egentligen, å andra sidan, inte sport, utan det är någon slags blåbärskomik. Ja, det roliga är att det här faktiskt, jag har aldrig hört dig skratta så mycket som när vi såg det här på redaktionen. Ja, jag gillar det jävligt mycket. Gud, vad är peggar nu. Plats 86. Alfons Gomis svarar ja tack på frågan, vill du delta i vinter-OS? En av de mest överraskande deltagarna vid vinter-OS i Albertville 1992 kom från Senegal. Alfons Gomis hette han och blev snabbt stor publikfavorit. Anledningen till att han gick hem så i stugorna var kort och gott att han bara var obetydligt bättre än Stig Helmer Olsson på att åka skidor. J'ai fait la bulle. For me, it's a good downhill because it's not very, very quickly. Vad säger den här mannen, Olle? Syltkaka.